En natt i september förra året smög sig 42-åriga Jenny Olsson in hos en brukare hon vårdade i Trollhättan. Med en kniv mördade hon utan förvarning sin manliga kollega som jobbade natt och lämnade då även brukaren i livsfara. Hon ska sedan ha stulit brukarens mobil och plånbok och några timmar senare fångades hon på bild när hon tog ut 15 000 kronor i en bankomat med brukarens kort. Enligt åklagaren var Jenny Olsson i ekonomisk knipa på grund av ett spelberoende och brottet tycks grunda sig i just hennes behov av pengar. Transaktioner till hennes bankkonto visar att hon under 2020, fram tills dess att hon greps, mottagit nästan 380 000 kronor i swishbetalningar. Bland annat har hon fått vänner och bekanta att låna ut pengar till henne och i förhör framkommer det att hon även på sociala medier påstått sig ha hållit insamlingar till personer i nöd. Dagarna efter mordet har hon bland annat handlat på IKEA, köpt mat på McDonald's och slängt skräp på en återvinningscentral. Bland sakerna fanns bevismaterial, bland annat blodiga skor och handskar. Polisen kunde senare konstatera att offrets blod fanns på föremålen. 2 dagar efter mordet greps hon i sin bostad. Hon åtalades misstänkt för mord, grov stöld, bedrägeri samt framkallande av fara för annan. Under 2018 kandiderade Jenny Olsson i valet till kommunfullmäktige för Socialdemokraterna. Hon har bland annat haft uppdrag som ersättare i en kommunal nämnd. Hon har under utredningen nekat till alla brottsmisstankar och istället hävdat att hon tvingats till platsen av 2 män som utförde mordet och tvingade henne att ta ut pengar från brukarens kontokort. Men det är ingen förklaring som tingsrätten tror på. Hon döms nu till 18 års fängelse för mord.